gud, alltså att jag startade en vlogg på en söndagkväll. Det tillhör inte det vanliga. Det blev ingen vlogg förra veckan, men det var för att alltså, hela familjen blev sjuka och det var bara så här katastrof. Orkade inte liksom. Alltså det var verkligen så här, inte en grej till. Så att då kände jag att jag bangade det. Men det gör mig väldigt taggad på vloggen nu. Det är väl kanske därför jag börjar så här sent. Vi har varit på julbord med Busters familj och det är också så kul för att vi har haft så mycket roligt inbokat. Det har varit liksom Lucia-middagar, det har varit julglöggar, minijul med mina föräldrar och liksom det här. Och vi har liksom börjat banga allt för folk har varit sjuka. Eller vi har varit sjuka och våra barn och allting. Så att det har alltid varit liksom en person som varit hemma. Och nu var det så mysigt bara få gå iväg och göra någonting som en familj. Men det vill också säga att nu ser det här för jävligt ut för jag har ju liksom nått ett barn och allting. Men då gjorde jag sleek back bun. Back sleek bun. Alltså annars brukar jag använda vax och sånt. Men nu så använder jag Gisos Honey Gloss Cherry Therapy Hair Mask. Vilket känns så trevligt. Så nu när jag ska liksom skölja ut här så känns det ändå som att jag har gjort någonting bra med mitt hår. Så jag tog liksom i hela håret. Men som ni då förstår så är det en everything shower paket. Jag ska fota lite content för Totin imorgon. Reklam för mitt egna brand. Och då kände jag att jag ville vara snygg. Det är också julafton på onsdag, hallå. Alltså, we got a lot to do. Speciellt eftersom jag liksom levt i soffan. Alla de här liksom megaformerpassen som jag har bokat och allting gick ju käpprätt åt helvete. Det blev inte av ett enda. Så att jag känner verkligen att så här, nu måste jag ta till alla medel jag kan för att känna mig fräsch och snygg. Och det kommer jag göra med brunt och sol. En everything shower. Gud, mitt hår doftar så gott nu dock. Och bara få en riktigt snygg frisyr till imorgon. And there we are. Och nu har ju då Ted blivit sjuk igen. Alltså han blev sjuk i torsdags. Och sen så blev han liksom frisk på lördagen. Och så var han frisk typ lördag och söndag. Och sen nu när vi kom hem från julbordet så däckade han. Och sen nu när jag gick in lite senare så har han feber igen. Så det kommer bli en så jävla trevlig jul. Alltså man bara, vad fan ska vi göra? Men det är så att ha barn. Och speciellt i den här åldern. Så nu hoppar vi in i duschen. Det är också så kul för då har jag liksom... Jag funkar ju så här, det vet ju ni. Men jag har så mycket trevliga nya produkter för duschen. Som liksom är en skrubb och en olja och massa sånt där. Men jag kommer ju vägra använda det. Tills typ... Alltså antingen tills jag känner mig sämre och då allt känns fräscht på övervåningen. Typ Teds rum klart, liksom så. Eller till och med när vi renoverar det här badrummet. Som jag så här, hatar just nu. Men det är så kul så det ligger liksom i garderoben och väntar. Och tills dess så lider jag igenom liksom med typ Head and Shoulders. Nej, jag har ändå min beloved Afro-olja. Men det är kul att ha liksom lite, någon typ så här everyday. Och någon lite lyxigare som verkligen så här, som man känner sig superlyxig. Så hörni, nu har jag hoppat ut ur duschen. Jag har också tagit brunt av sol. Jag är så extremt ledsen. Alltså nu har jag klämt ut det sista. Jag tror jag får plats med lite för det här i ansiktet. Men den här Dior Solar är den bästa brunt av solen. Alltså nu räckte ju inte hela. Så att jag använde även den här tycker jag från Saint-Tropez. Salt Tan Express är sjukt bra. Men jag tog det liksom på benen, dekolletage och magen. Och sen vill jag liksom inte bli för brun. För jag har en tendens också att bli blind. Så att man liksom verkligen ser att det är brunt och sol och det gillar vi inte. Och då tycker jag den här är perfekt. Så jag tog den här liksom på händer, armar. Och så ska jag ta den i ansiktet. Men we're gonna do something very important before that. Och det är att raka ansiktet. Och polisongerna. För det är verkligen dags. Nu ska vi egentligen ha R-Solutions rakkräm. Men min är slut. Så jag tar bara vad som helst som gör att raken glider lätt. Och så har jag bytt rakblad. Så att alltså hörni. Jag är så taggad. Jag har köpt en vibrationsplatta. Alltså vet en sån. Så TikTok-ferad. Men det känns som en så här bra grej. Att starta morgonen med. Och som vi säger i måndagsvibe. Jag vet inte varför. Men det känns bra. Alltså det här är så trevligt. 4 minuter. Then I'm done. Jag färgar även ögonbrynen.
Det är verkligen en sån grej som jag aldrig tänkt på. Men alltså som... Man ser lite galen ut med nyfärgade ögonbryn. Men... Det ger så mycket bättre intryck. Eller det blir liksom så mycket bättre smink och allting. När man har lite mer färg. Det kanske ni vill ha tips om. Alltså, de här fick jag också av Nicky för typ 6 år sedan. Men förra året. Då de använder Reflectosil. Och med det här verkar, nu gick precis Pustulas också så nu viskar jag. Men medan det här verkar så fan över håret. Avslutar med Kerastase reklam, för jag jobbar med Kerastase. Deras Exlir vitamin. För att få lite glans. Och sen ska vi göra något crazy. Har du hört något? Jag har aldrig sovit med den här om jag inte redan haft en blow dry. Men så var jag så här, i första fall får jag bara göra om den. Men jag tänkte att jag ska testa och sova med den här nu när jag liksom bara får använda håret rakt. Och se vad som händer. Alltså i värsta fall blir det ju bara fult. Och så får jag göra om det bara. I bästa fall blir det skitsnyggt. Och så är jag liksom ready, steady, go. För jag vill liksom inte ha hitless curlar i morgon. Men jag orkar inte göra liksom värsta hårfön nu. Nu har det här också suttit i tillräckligt länge. Så nu drar vi bort det. Sen är det brunt och sol i ansiktet. Och sen börjar jag bli klar. Alltså... It's good. Jag börjar bli så trött också så det är så jävla skönt att bli klar. Typ nu. Men en timme sedan. Jag ska typ Buster och lagt sig. Förstår du någonsin han går och lägger sig innan det. Han var så trött. Så jag ska ta lite godis och sitta och jobba där nere. Så nytt blev ändå bra. Nu ska vi kräma ut det absolut sista. Direkt i mitt ansikte. Okej, som ni ser så blev håret katastrof. Alltså, det blev verkligen så rufsigt så att det är ju inte rekommenderat. Så nu har jag försökt göra en snabb liten blow dry. Och nu ska vi åka hem till Busters föräldrar och fota lite content. Very fun, very exciting. Jag är så redo också för julledighet. Det kändes typ hemskt idag att lämna in barnen. För att det var liksom inte mycket barn där. Men jag är så här... Och det är också... Alltså de ska vara lediga i 2 veckor liksom. Det får räcka. Det är väl också skönt för dem att det är 2 barn. Jag tänker att de har kul. Men jag fick lite dåligt samvete. Vår gran har också dött tror jag. Så att så fort man nuddar den. Han är så bara rasslade ner. Jag är så redo att slänga ut den här skiten. Nu när julen är över. Vilket är bara 2 dagar. Så 25 ryker den. Så nu blev ju håret en jävla massa bättre. En jävla massa bättre. Min svenska idag är inte great. Så nu är det content-dags. Vi är ändå så kreativa i det här. Det är liksom... Vi har 3 modeller. Vi har också en assistent där borta. Hon pratar dock mest i telefon. Men nu har hon satt en pinne i håret. Hon har satt en pinne. Men det här går så bra. Det här blir så fint. Alltså, nu hörni är man slut som artist. Vi har beställt Joe and the Juice från Foodora. Spicy tuna och green tonic. Oj. Sorry. Jaha, och dricker lite bubbel där. Och meddelar att vi har fotat.
Hur många bilder tror ni? Alltså 2000. 2000. Lite mer än 2000. Men ack så bra. Ja. Otroligt har det blivit faktiskt. Sneak peek. Ska du göra en sån liten nyårskaramell på YouTube? Vad är nyårskaramell? Det vet jag inte riktigt, men det känns som ett bra ord där. Ja, men lite utav varje. Vad sa du? Hela året lite utav varje. Årets bästa, årets sämsta. Det är faktiskt lite sjukt, för det kan jag säga till er nu när jag ändå har er på tråden. Att jag gick igenom året 2025. Och var ändå så här, fan, för det här känner jag ändå har varit lite av ett skitår. För det känns jävligt motigt och liksom mycket och inget så här, alltså det har varit mycket njutbart men inte så mycket, alltså det har varit för mycket typ. Ja. Men sen kände jag så här, och det är det som är så trevligt då, så gick jag igenom alla bilder och så var jag så här, jag har varit på alltså typ minst ett otroligt land i månaden. Alltså fått uppleva massa olika städer och sånt som jag älskat. Vi har varit på bröllop i Monaco, alltså Totin startades, vi har köpt kontor, alltså det är så mycket i år som har skett som man typ inte ens tänkt på. Och så Du har varit i bröllop på jag har varit på 2 bröllop. Men du har ju gjort en jättestor resa på många plan liksom. Det här var inte. Det är... Alla smakar likadant. Okej. Det här var inte green tonic. Nej. Nej. Vi har mycket tror ni är i Grayson Station. För den här smakar inget grönt. Men söt. Väldigt söt. Är det äpple då? Det Mycket vet jag äpple. inte. Men det blev så nu. Ja. Okej hörni, det är en wrap. Nu har vi fått hänga med lite. Nu ska jag hem och jag tror jag ska byta av Buster för han är hemma med Ted. Så att han också kan få lite gjort innan juletiderna. Så hörni, gud alltså den här dagen. Jag har haft ont i huvudet. Jag har bara varit lite så alltså trött liksom. Min torktumlare torkar inte. Då kommer jag inte orka tvätta det där. För att det där är också vad jag ska vika just nu. Och allt det som ligger där i. Det var ju synd. För jag hade verkligen tänkt göra dryck nu i källaren. Men det kan vi inte göra. Vi har ju by the way faktiskt stoppat upp en vägg här. Så att alltså nu, bear with me. Jag har dock där rensat. Men så vi har byggt en vägg här för att få liksom lekrummet lite mer så här liksom instängt. Och så ska det bli mycket mycket finare här. Och det ska bli mycket mer platsbygga garderob och så vidare. Vi har ju bara liksom gjort lite nödlösningar nu. Och det här är också en grej så här, nu inför jul så vill jag gärna att allt det här ska vara borta. Men jag kommer inte orka göra det nu. Jag kommer inte kunna tvätta nu mer nu heller. Och så här funkar ju lite vår tvätt. Att, alltså allt slängs ner här. Och här står vi och sållar. Men det kommer ju inte bli av. Jag får köra en tvätt imorgon bitti. Men jag har i alla fall haft lite ont i huvudet idag. Men vi har i alla fall fått en jävla massa content gjort för Totin. Reklam då. Och det känns ju väldigt skönt att ha det. För att nu ska ju liksom ändå vi och barnen vara lediga i några dagar. Och jag är ju riktigt osugen på att jag skulle liksom då ställa mig och börja, alltså, vad heter det? Ja men fota content. Alltså jag vill verkligen bara försöka hitta på någonting roligt. Mysa och göra så spontana härliga saker. Men nu ska jag hänga upp alla dessa jackor. Jag förstår liksom inte. Det tar aldrig slut. Och jag tycker ändå att jag rensar. Det här är liksom, this is my collection of alltså vad man måste ha i sin garderob. Och jag är nog in den där, för jag har så mycket att göra också generellt. Man bara förstår jag så här babblar med det här. Jag behöver liksom sätta fram julpyjamasarna, allas juloutfits, allt sånt där. Men här är i alla fall då min jackgarderob. Och egentligen så här, du behöver alla de här jackorna. Det är ju det som är grejen. Det är ingen jacka som är överflödig i den här garderoben. För man vill ju ha gärna en päls i varje färg. Man vill ju också ha olika längder. Det här är ju mina absoluta favoriter från Dussi. Alltså Dussis märken. Eller Dussis jackor är otroliga. Älskar dem. Det är säkert 5-6 jackor från dem som hänger in i den här garderoben. Så. Jo, vet ni vad jag faktiskt har köpt? Som jag gömde här nu.
som jag är så taggad på att rappa. Jag kommer inte göra det nu utan det får bli nästa vlogg. Men jag köpte en vibrationsplatta. Alltså en sån som man står på. Så jävla taggad på att testa den. Tänk att stå där på kvällen liksom, med sina elektrolyter och så med sin red light mask och bara I'm thriving. Så ska vi börja nyåret kan jag meddela er. Men nu gör vi så här. Vi kör ju den där tvättmaskinen en gång till och så låtsas vi som att det här inte finns. Vi säger hej då och släcker. Jag kommer inte berätta vem det var i Secret Santa. Buster är också så ful. Han håller på att hota mig om att jag ska berätta min Secret Santa. Sen berättade jag. Vill du veta vem jag har som Secret Santa? Då säger jag okej. Nej, gud vad du är ful nu, vad du ljuger. Jag ljuger. Ni vet att han brottade ner mig på marken. Höll i mig och som ett syskon så släppte han slem, ni vet så här som en syskon gjorde med när man var liten. Man släpper slem. Det var år sedan du visade. Du gjorde ju det nu. Du gjorde det nu. Så sitter han så och så här, droppar en liten snorloska och så suger upp den precis innan den hinner nudda mig. Men bara fun fact, den nuddade mig. Till slut hamnade den i mitt öga. För att han ville veta min Secret Santa och jag vägrade berätta. Nu berättade jag för att han hotade mig att göra det här igen. Och då var jag så, men du får ju säga din. Tror ni att han säger sin? Han säger inte sin. Vem har du? Va? Den här släpps ändå på torsdag. Den här släpps på julafton. Du kan berätta vem du har. Nej, jag kommer inte säga. Jag tycker inte att det är roligt. Åh. Gud, så måste jag ta tag i det här också. Vi ska också upp och sitta kväll här imorgon. Det måste vara städat och fint. Jag känner väl lite att stå i älskling. Ska vi inte göra ett ryck typ? Varför det? Vi kommer stöka imorgon ändå. Jo, jag vet. Men om vi gör så kommer det ju aldrig bli rent. Kan leva med. Det kan du leva med. Jag ska gå upp och sminka av mig och bara göra min kvällsrutin. Men jag måste också visa er det här. Jag beställde en julklapp till barnen. Också typ den mysigaste grejen att göra själv liksom, för att det är så kul. Men 2 så tror jag att de kommer bli så jävla glada. Alltså, det är så här, när Todd var typ 1 år tror jag, så gjorde jag en bok till honom om så här, hans första bad och lite sånt där. Och efter det så har ju såklart Tintin och Ted säger ju inte så mycket, han fattar inte så mycket, men Tintin har ju såhär, varför inte jag en bok, varför inte jag en bok? Och det, alltså, det har ju ätit upp mig inifrån, för det är verkligen så här, första barnet man gör allt och sen andra barnet kommer ju så tajt och sen kom 3D, så att då är det så här, Tintin och Ted har ju liksom inte alls fått samma grej som 12 har fått. Så att nu har jag beställt då. Men gud vad sjukt, de är så jävla lika. Jag trodde först att det var Tintin här. Då har jag beställt en bok till Ted. Tintins bok. Och så har Todd fått en ny bok. Som jag ska slå in och se det liksom. Och en massa bilder från typ så här viktiga ögonblick. Typ. Ja, viktiga ögonblick. När Todd dog för tatueringar i Thailand. Väldigt viktiga ögonblick. Alltså våra favoritbilder på Ted. Och sen Tintin då såklart. Från liksom att hon låg i magen. Här fick vi reda på att det var en tjej. Oj. Från när hon var liten här på BB. Det är så sjukt. Och den här tårtan kom ju tjejerna hem till mig med. Och här hur glad hon var. Hon var liten bebis. Och att hon älskar att åka skidor. Ja, men det är så mycket fina och mysiga bilder i den här. Så att, alltså, jag tror verkligen att de kommer bli så glada för de här böckerna. Så att, jag är väldigt taggad på att ge dem faktiskt. Vi har inte löst, det är alltså det är ju måndag. Och på onsdag är det jul. Och än så länge har vi liksom inte överdrivet mycket julklappar. Vi ska ge oss ut imorgon tror jag. På en liten sån köpa. Grejen att de behöver heller ingenting, det vill jag säga. Så vi sa att vi håller low key också. För att de leker liksom inte med allt de ens har. För att det är för mycket. Och det har vi liksom insett att för mycket saker blir oftast dåligt. För det blir liksom så här, de leker inte med någonting. Medan om några saker ligger framme, då leker de så mycket bättre med det. Så att vi köper bara det som vi verkligen känner att så här, det här kan komma till användning. Liksom. Bland annat de här böckerna då. Nu ska vi sminka av oss. Är det här den bästa stunden på
dagen. Jag funderar liksom till och med på imorgon när jag ska inställa till kontoret om jag bara ska liksom köra myskläder typ. För samtidigt kan det vara kul att klä upp sig. Man bara, det är inte så att jag kommer göra det speciellt mycket nu kommande dagar. Ska vi testa den här igen nu då? För nu har jag ändå varit lite mer ordning och reda. Eller testa igen. Jag älskar ju den här skiten. Jag har använt den så mycket. Så jag vet inte ens vad jag har på mig idag heller. Jag slänger bara på mig det kvalmaste. Men jag älskar den här tröjan från Chloes. Kanske inte hade stylat den där. Buster säger också att jag har blivit en tant. För jag går ju liksom omkring typ med den här bullen hemma. Och så har jag ju glasögonen. Och så har jag en liten kofta. Och så går jag typ på en BH i så här. Det är kallt. Så gud, jag måste kanske typ sexa till det lite. Alltså inte nu. Så, det behöver inte vara roligt. Men det kanske måste bli lite härligare liksom. Jag ska ju duscha. Ja, så. Vi hoppar in i duschen istället. Och där sminkar mig av sig. Vad håller jag på med liksom? Så hörni, jag gick ner en snabb stund. Jag har tätat på vakna så jag ska göra min kvällsrutin. Jag känner att jag behöver glow så jag kör Akos Glow Booster Serum. Som jag ska ta efter. Men ja, skitsamma. Man tar ju den här först. Glow Exfoliant. Det kan dubbel. Så, I'm done. Jag ska sätta upp den här igen. Hörrni, god jul. Mina älskade nu. Jag hoppas att ni har en otrolig jul. Vi ska ju verkligen bara vara hemma hos Busters föräldrar. Och mysa. Alltså inte göra någonting. Vi ska på en julpromenad. Sen ska vi väl klä upp oss lite inför en jullunch eller julmiddag. Och bara ta det lugnt. Alltså julen behöver inte vara så liksom så wowy. För det kommer verkligen inte vår vara. Och jag har ingen julkänsla. Det är också helt okej. Det känns som att så här, det är helt okej att den är över snart. Vilket jag inte brukar känna. Men nu känner jag faktiskt det. Och ja, faktiskt så. Nytt år snart. Det ser vi fram emot. Så god jul hörni. Puss. Vi ses innan nyår i alla fall.